Ja, så här var målen i den här matchen. Tjeckien inledde målskyttet och det var första femman som presenterade sig tidigt. Jiří Kornej redan efter 2:40 assisterad av Jan Natov. Men sen blev det en straff som Patrik Markus klev fram på. Och titta på den här härliga läckra straffen som han gör. 05:24 in i första perioden och Estland hade minsann utjämnat helt där. Fick ju straff efter att man tryckte omkull Malt. Men det här målet är väldigt vackert. Bollen genom alla spelare i formationen fram till Jendrzejczak som rullar in den i öppen kasse. 2-1. 3-1 målet sen. Sladky till Tokors. Fortsatt i den första perioden här. Det är 12:56 spelat av matchen. Fyra-ett sker precis i slutminuten av den första perioden. Och det är Jan Natov som gör mål den här gången, assisterad av Jiří Kornej. Rakt över hela banan. Där var Estland lite svaga i försvaret. Så har vi förflyttat oss till den andra perioden och Tjeckien trummade på. Man var inte nöjda med 4-1 och gjorde istället 5-1. Jan Natov som blev matchens lirare. Och det kan man ju förstå efter fyra mål. Fyra mål på Jan Natov. Det där var ju Natovs andra mål i matchen. Patrik Dosa gav Tjeckien 6-1-ledningen, assisterad av Martin Sosolak. Frislag. Milan Friedrich sprang runt förbi det estniska täcket och svepte in bollen i mål. Det betydde 7-1. Sen klev Estland emellan med Sten Kuiv assisterad av Gert Kurmister. Den flippade ut den bollen från sargen där. Och sen hade vi nästa läge då för Tjeckien som gav mål. Skottet som styrdes i mål av Tomas Ladky. Patrik Sučanek med skottet. Och sen det här läget där Jan Natov, vi har lärt oss honom hans namn just nu. Natov som gjorde sitt tredje mål där, 9-2. 10-2 blev det också i den tredje perioden. Inprickat av Tomasik. Sučanek assisterade den här gången. Och 11-2 också. Det var ju Tomasik som assisterade fram till Martin Tokors. Starkt gjort av Sladky att jobba fram bollen från sargen. Och så matchens sista mål, kanske matchens snyggaste solomål. Från Jan Natov, hans fjärde, och han fullbordade ju den fantastiska kvällen som också gav honom priset till matchens lirare. En fantastisk dragning två gånger om.